Vi är några medlemmar ur Kiruna långfärdspaddlare som tänker ta oss ut för Ivalojoki i norra Finland. Det är i mitten av juli. Per-Rune och Torsten lastar sin kanadensare under överinseende av en representant för den lokala renäringen. Vi övriga som ska med är Rune, Ulf, Thomas, Ann-Kristin och jag, Staffan. Och vi räknar med att den 8 mil långa färden ska ta 4 till 5 dagar. Vi börjar cirka 20 mil norr om polcirkeln för att sen paddla medströms i nordöstlig riktning mot Ivalo nära Enare träsk. Efter den långa bilfärden, övernattning och lastning av kanoterna känns det befriande att få glida iväg med strömmen. Vi har med oss allt vi behöver för flera dagars paddling. De stora kanoterna rymmer mycket last, så god mat och dryck har vi gott om. Så dyker de första små forsarna upp. Det är bra att forsarna är små i början, för även om de flesta av oss är vana kanotister så tar det ett tag att läsa in sig på vattnet och bli sampaddlade. Torsten är mäkta stolt över sin fina harr. Det är ju faktiskt så när man är ute på långfärd att tankarna rätt snart börjar kretsa runt mat. Längs södra stranden kommer hundratals renar på sin vandring västerut. Nu börjar forsarna bli brantare och mer svårnavigerade. Torsten och Per-Rune är väl de mest rutinerade kanotisterna av oss, men här har det gått snett. Aluminiumkanoterna är mycket stryktåliga, men nackdelen är att de skär fast hårt när man kör på sten. Jag kör ensam, säger Torsten. Oh shit! Men nästa sten, den är stor. Den måste han väl se. Tekniken att en i kanotlaget kör ensam ut för grunda och steniga forsar är egentligen mycket bra. För kanoten blir lätt fram till och glider över stenarna. Och då blir det bakdelen man kör fast med, om man kör fast. Och det är bara att kliva ur och sparka loss. Mörkare än så här blir det inte på hela natten. Ivalojoki är en verklig vildmarksälv. Vi paddlar miltals utan att stöta på någon bebyggelse. Men den som har vana ögon ser spåren. När vildrenen drog in i de här markerna efter den senaste istiden så kom jägarna snabbt efter. Kanske har det funnits människor här uppe på Nordkalotten så länge som 7000 år. Fjällvråken förstärker vildmarkskänslan. Kung Karls spira, som är Västerbottens landskapsblomma, växer här. Åkerbär, som är Norrbottens, och som midsommarblomster. Och begonia, det är ni, men bara på ett ställe. Här bor sedan 35 år före detta blomsterhandlaren i Ivalo, Unto Koivonen.
Stolt visar han oss sina byggnader som han timrat av torrfuror. Varje hus är ett litet mästerverk för sig. Ja, vi har... Hela platsen ska bli museum när han går bort. Det är en upplevelse att möta denne vildman som även arbetat till sjöss på svenska båtar och varit guldvaskare. Kultala. Här längs älven var det en gång febril guldaktivitet. På 1870-talet arbetade hundratals man i området med guldgrävning. Även nu finns det guldvaskare som mutat in små områden och vaskar på sin semester. Pentti och Kylikki Nootinen och Pentti och Aili Kortesluoma visar oss hur de vaskar på traditionellt sätt. Nu kan man sätta upp sina vaskränner var som helst och pumpa upp vatten med en bensindriven pump. Förr var man hänvisad till små bäckar varifrån vattnet ibland leddes långa vägar. Räfflorna i botten av rännorna gör att det tyngre materialet stannar där och på så sätt anrikas guldet. Och sen finvaskar man med vaskpanna. Döm om vår förvåning när vi får se den här nya metoden att anrika guldet. Med hjälp av en kompressor blåser han bort det lätta materialet och tar vara på det tyngre. Kylikki och Aili hämtar några av de större guldklimparna de vaskat fram. Gold nuggets. Och det är klart att nu bryter guldfebern ut även hos oss. Men bristen på vaskrännor gör att vårt resultat blir tämligen magert. Men vetskapen om att det finns guld runt omkring oss gör att vi ändå känner oss rika. Fast vår verkliga rikedom är av ett annat slag. Tänk att helt fritt få ta sig fram genom en sån fantastisk natur. Vilken tillgång! Biflöden har gjort älven mäktigare och forsarna häftigare. Nu krävs det rekognosering av de större forsarna innan vi släpper iväg. Och så på med hjälmarna. I sin lättsvängda kajak tar sig Thomas lätt ut för även de forsar där vi har stora problem med våra tyngre och klumpigare kanadensare. Dessutom glider han mycket lätt över de stenar han kommer i kontakt med. Men fördelen med kanadensare är att de kan ta större och mer last än kajaken. Man tar sig också lättare i och ur och kan hålla sig torrare. Även om Karin Boyes dikt ofta är citerad så tycker jag att den här strofen passar in på de flesta färder. Nog finns det mål och mening med vår färd, men det är vägen som är mödan värd. Thank you.